välkomna till en ny video. Idag så har jag och Matilda åkt upp till Dalsland, närmare bestämt Fängefors. Ja, klockan är ju snart 9 och vi har alltså ingenting att äta. Jo, vi har lite bananbröd som du bakade igår. Så det blir lite bananbröd och kanske en bärs då. För nu ska vi ut och cykla. Nu sitter vi alltså på ett café i Fängersfors, som på området, not quite-området kan man säga det. Ja. Ja, väldigt, vad sa du, spartanska. God. Men goa och tjocka. Ja, och så ska vi cykla ner mot Upperud och kanske bada lite. Det är helt sjuka backar här. Extremt kuperat. Här kommer Matilda. Alltså det tar aldrig slut. Woho! Vad tyckte du om hemvägen? Ja, men den var väl ganska skön ändå. Vi rullade ju ganska mycket i det träskmarken typ. Hon ljuger, den var hemsk! Det var ju jättejobbigt efter att ha druckit öl och ätit största lunch här och ätit glass. Jo, men det rullade ändå ganska mycket. Eller hur? Sådär, då har vi förflyttat oss till Åmål. Och nu blir det väl frukost. Nu blir det äntligen frukost! Ja, jag vet inte riktigt var vi var sist när vi filmade, men nu idag ska vi cykla ner till något som heter Tusse, eller vad heter det? Tusse och Tussestugan, där det blir en liten våffelpaus. Äntligen lite grus, det har vi inte fått köra så mycket sen vi kom hit idag. Matilda, vad tycker du om gruset? Det är det jag gillar minst. Vad tar du helst? Gravel eller den här åken? Ja, det tar jag nog åken. Nej, jag tar gravel. Det här är E45 och den var vi inte så sura på. Det finns inga cykelvägar i alla fall till Teststugan. Så då blir det åker cykling. Thank you.
ännu en ny camping. Mm, det känns bra. Vi ska på countryfestival ikväll. Ska vi det? Nej, det ska vi inte. Men det är en här i stan. Vi kanske går och tittar till den. Men det var på, det var liksom en sån klassisk festival där de bara satt upp ett tält på en fotbollsplan. Nej, så istället så går vi och käkar på en rolig restaurang. Eller rolig och rolig. Men jag tror den är rolig. Jag skrattar mycket.